Synen är det bästa hjälpmedlet jag har. Inte bara för att se detaljerna i snön och nästa port, utan framförallt för att våga åka så fort jag kan. I en sport där hundradelar är avgörande krävs att man går all in, och utan mina linser är jag chanslös. Jag heter André Myhrer. Välkommen till mitt ögonblick.